Är det kul att vara tillbaka och köra igången? Hur har det varit då? Hur har du tagits emot av dina lagkamrater i Djurgården? Nej, man har fått några grattis och lite sånt, så att det uppskattas. Hjälten från junior-VM, Mika Zibanejad, hyllades i Gävle på bortaplan. Det hör väl inte riktigt till vanligheterna, men det var väldigt passande. När det gäller matchen så rivstartade Brynäs och Djurgården hängde inte alls med i svängarna. Josef Bormedén ute i blåsväder och Jesper Ollas sätter dit 1-0 för hemmalaget. Drygt 12 minuter spelade av första akten. Först är jag på en helt klart, men jag tycker inte det är så pass farligt att det ska vara utvisning. Så sa målskytten själv om situationen. Istället åker Djurgården på en utvisning, Mario Kempe. Och Bormedén hamnar i blåsväder igen. En misslyckad rensning och en mycket underlig passning från Daniel Tjernqvist till motståndaren Silverberg och 2-0. Arden Nilsson är inte alls nöjd med perioden och bänkade Bormedén. Nej, men just det, att ta upp noggrannhet i passningarna. Ska vi kunna ta upp det här, alltså, då måste vi kunna veta vem vi ska spela pucken till och den måste titta på bladet. Så att, och naturligtvis också öka trycket i skridskåpningen. Nilssons snack i omklädningsrummet verkade ge effekt för Djurgården. Här är först Mattias Tjernqvist i stolpen. Niklas Svedberg hade marginalerna på sin sida och sen broder Daniel i ribban. Vi återkommer till Mika Zibanejad. Här spelar han fram Patrik Selin och reduceringen till 2-1. Mycket viktigt för Djurgården som hade jobbat sig in i matchen i det här läget. I den tredje perioden fick vi se ett litet konstnummer av Zibanejad, men Svedberg var med på noterna än en gång. Målvaktsspelet var det sannoliken inget fel på åt något håll, men Djurgårdens försvarsspel var under all kritik. Lubertans passar fel, Prins missar en tackling, Daniel Widing han tackar och tar emot 3-1. Djurgården försökte så gott de kunde i slutet av matchen, Jimmy Ölvestad, men Niklas Svedberg var med återigen. Tre poängarna var odiskutabel och Brynäs går i och med den upp i serieledning i elitserien. Vi avslutar med att lyssna på Daniel Widing som förklarar varför Brynäs vann. Jag tror det har med mig att vi är inne i ett bättre flyt än dem. Jag tror att Djurgården vill vinna lika mycket som vi vill och jag vet att det är bra boys i det där laget. De har haft det lite struligt här med att ta poäng och medan vi har plockat mycket poäng. Så att jag tror det är lite självförtroende som gör att det ser ut som att vi har lite bättre fart och allting sånt där, tror jag.